Hej! På lördag har arbetarrörelsen sin Europakonferens i ABF-huset i Stockholm. Börjar på förmiddagen vid 10.30-tiden, håller på några timmar framöver. Vi pratar om Brexit, vi pratar om fackliga rättigheter, vi pratar om sociala rättigheter, om framtiden för EU. Så kom till ABF-huset. Börjar på förmiddagen den 11 februari. Ses där!